Nor var dagis i verkstad för att få allt klart till jul. Det är fullt från golv till tak i hans emballeringsskjul. Sleden står där fin och putsad den. Hans gråa lilla ren är ryktad, men blir det ingen snö till julen, ja hur ska det gå för tomten då? I marken var han en spårvagn kvar, om man också då får stå. Blir det ingen snö till julen, ja då kan han inte sleden ta. Ska han ha skjuts får han ta en buss, om den inte är fullsatt, ja. Han startar kanske motorn i sitt eget dollargrin, såvida han nu inte rent av kommer i flygmaskin. När han spänt sin ren för sleden, kanske bara regn vi får. Kan hända det inte blir någon snö till julen i år. Kanske motorn i sitt eget dollargrin, såvida han nu inte rent av kommer i flygmaskin. När han spänt sin ren för sleden, kanske bara regn vi får. Kan hända det inte blir någon snö till julen i år.